När det gäller just växthuseffekten och all den här koldioxiden som vi människor orsakar när vi förbränner, så finns det ju stora risker också med att inte bara att temperaturen stiger, utan också att haven kan bli surare. Och det är något man har upptäckt för den sista tiden här. Så det är väldigt oroande, för att havsdjuren tål inte detta. Alltså de kommer, särskilt de känsliga larvstadierna, kan inte klara detta, och då kan vi tappa produktionen i haven alltså. Det är alldeles kolossalt om vi får en sån förändring. Vad kan vi göra åt det då på lång sikt och tänka framåt? Ja, det är ju då att sluta förbränna fossila bränslen. Det är ju den enda raka medicinen mot det här alltså. Hur mår sundet idag? Ja, det mår väl relativt bra får man väl säga. Och när det gäller övergödningen då, så har ju belastningen från svenska och danska sidan gått ner ganska mycket under senare år får man säga, när det gäller både kväve och fosfor. När det gäller fosforn så är det ju framförallt från reningsverken, och när det gäller kvävet så är det ju framförallt från jordbruket. Vi får in ökade halter av fosfor från Östersjön som kommer av syrebrist. Fosfor frigörs från sediment och stiger i ytan och förs med ytvattnet i sundet. Dessutom så får sundet in kväve med strömmar från Västerhavet. Så vi har ju strömmar som möts här. Ett har vi två hav kan man säga, ovanpå varandra. Lokalt har Helsingborgs stad bland annat försökt att minska övergödningen med att anlägga så kallade våtmarker, främst längs med Råån som är det mest kväverika vattendrag vi har i vår region. Just för att bromsa transporten till havet utav näringsämne, och det är ju framförallt fosfor och kväve det man bromsar. Och samtidigt som man gör det så blir man faktiskt, kan de här våtmarkerna som är naturens egna reningsverk fungerar som fällor för miljögifter, och de kan också vara positiva ur växthuseffektsynpunkt genom att fånga koldioxid.